Så, då är du faktiskt framme i slutet av kursen, tror eller ej. Så jag hoppas att du nu har fått liksom åtminstone en rejäl inblick i hur en marknadsekonomi faktiskt funkar. Så jag hoppas att du har den här intuitionen, den här känslan hur det går till, men även de här praktiska verktygen. Sen är det då bara att använda dem för att hela tiden bli allt bättre på att förstå marknadsekonomin. Samhällsförändringar. Varför ser det ut som det gör på marknaden? Vad händer om någonting skiftar? Hur påverkar det företag och konsumenter? Så försök liksom att inte snöa in allt för mycket på teknikaliteter eller detaljer. Försök att greppa den stora bilden, the big picture. Du vill ju fatta samhällsekonomin i stort. Det är det vi egentligen vill förstå. Varför har vi gått från att samhället ser ut så här till att det ser ut så här? Så jag tycker ett vettigt sätt att repetera, det är att du tittar på den här lilla filmen här med Milton Friedman. Kanske 1900-talets mest inflytelserika ekonom. Så i det här lilla klippet så pratar han om den här pennan. Hur går det egentligen till när vi producerar en penna? Så klicka här längst upp till höger så startar den här lilla filmen med honom. Ett annat sevärt litet klipp, det tycker jag är det här med Matt Ridley. Så även han pratar om pennan, men han pratar även större än så. Vad är det liksom som har gjort att mänskligheten har blivit så grymt bra på att producera varor och tjänster? Och han menar ju i princip att allting bygger på det här med komparativa fördelar. Att vi har nytta av varandra. Om var och en får specialisera sig på det vi är relativt sett bäst på och så handlar vi på den här marknaden, då kommer det totala välståndet på jorden liksom att maximeras. Så titta på Matt Ridley. Klicka längst upp till höger. Så om vi ska göra ett sista desperat försök att i en enda slide försöka sammanfatta kursen, så kanske man ändå kan säga att väldigt mycket har handlat om den här prisbildningen. Så på en marknad så är det ju priset som guidar oss vad vi ska producera och konsumera. Så att utifrån det här priset så får var och en själv välja och fatta sina beslut. Och förhoppningsvis vet varje människa bäst själv vad som är mina styrkor när det gäller produktion och vad som jag faktiskt uppskattar som konsument. Så att om den här prisbildningen funkar, att vi till exempel har fullständig konkurrens och inga externaliteter till exempel, då kommer det där priset sättas rätt. Då priset speglar både vad det kostar att tillverka den där allra sista enheten, men också hur mycket konsumenterna faktiskt är redo att betala för den där allra sista enheten. Så mängden av den här varan blir liksom den optimala. Skulle vi öka eller minska mängden så skulle det bli en försämring. Men i praktiken så är det kanske ganska sällan som vi har det där optimala priset. Utan i själva verket så kan ju priset hamna alldeles för högt. Tänk ett monopol till exempel. Där har ju den monopolisten en drivkraft att hålla nere mängden för att kunna trycka upp priserna. Så priset där hamnar alldeles för högt. Samhället i stort skulle vinna på att vi producerar lite mer av den här varan. Samma sak har vi till exempel om vi går in med en skatt eller om vi har någon slags vara med massa positiva externaliteter. Då blir ju priset för högt. Det är för dyrt att plugga på ett universitet på en fri marknad. Eftersom om du pluggar så kommer även dina framtida arbetskompisar gynnas av det här. Priset borde egentligen justeras ner så att fler får plugga. Och ibland så blir priset alldeles för lågt. Tänk dig att vi har de här negativa externaliteterna. Då ligger ju priset för lågt. Vi får för mycket av de här varorna och tjänsterna som ger upphov till de här skadorna för tredje part. Och ibland så finns det varor som inte får något pris alls. Kollektiva varor, allmänna resurser. Så där brukar man prata om att man måste sätta pris på de här sakerna. Sätt pris på miljön till exempel. Då kommer folk att uppskatta miljön bättre. Så det här var helt enkelt grundkursen i
nationalekonomi, mikrodelen 5 poäng. Sen nästa kurs, om du skulle vilja läsa mer, då är det samma sak fast vi tittar på makroekonomin. Alltså upp bland molnen, titta ner på Finland. Vad är det som bestämmer arbetslöshet, inflation, totalproduktion i Finland? Och vad ska man göra åt om vi till exempel ska lösa den här lågkonjunkturen just nu? Eller öka tillväxten i Finland? Det finns ytterligare tre kurser på grundnivå. Globala utmaningar handlar just nu om flyktingkrisen i världen. Och dessutom så finns det två kurser som gräver lite djupare i mikro respektive makro. Så strategiskt beteende, den tittar just på marknader där det finns ett fåtal företag. Den har vi inte gått in speciellt djupt på i den här kursen. Kanske inte alls. Oligopol till exempel. Och den sista kursen, internationell ekonomi, handlar om samspel mellan olika länder. Handel, globalisering, invandring. Hur påverkar allt det där vår ekonomi? Så jag hoppas att du har det bra och att kursen har gått bra. Fint jobbat. Ha det bra, vi hörs.